Ja, men hej Tony och välkommen hit igen. Tack så mycket. Jag tror att det är nästan 2 år sedan du var här. Ja, det är 2 år sedan det Och var. då spelade vi in och det blev då 3 stycken avsnitt. Och 2 av dem är totalstrikade. Ja, det ser man Och ligger då under kanalmedlemskap. Så vill ni se dem, de finns, då kostar 29 kronor i månaden att kunna se dem. Så att de finns, men de är så totalstrikade som sagt. Och det gör ju att man inte kan se dem om man då endast prenumererar. Och det är ju också intressant att Ja, det här får vi inte jag undrar prata man varför. återigen. Återigen får vi inte prata om vissa saker. Och det är ju ändå en bra fingervisning, för då förstår man ju när det vi vet är att är det någonting vi inte får prata om, då är det ju någonting som är bra för oss. Alltid så är det. Och det känner man till igen, vänstrarna. Ja. Och jag tänker, du kan ju berätta lite om ditt företag du har, de som inte känner till dig. Min upplevelse är att de flesta jag pratar med vet ju faktiskt vem du är. Ja, det är många som känner igen mig och de, många som har träffat mig runt om. Och lite på gatan och på marknader och lite så. Så Ja, de och på säger, ja, jag mässor ser och på så. mässor. Ja, de säger, ja, men jag har sett dig hos Jo, men Lotta. du är väldigt frekvent på mässor och så. Så jag Ja. tänkte berätta bara lite stort vad du gör för de som inte känner till Ja. dig. Okej, Och som andra får ju men. titta på de andra videorna Ja, också. visst ja. Okej, men vad jag håller på med först och främst så började jag göra orgoniter som var för 10 år sedan. Och då har vi den här orgoniten som kanske många känner igen. Jaha, den är Ja, min. den är din ja. Den har jag fått av Ja. dig. Så det här var, började först med orgoniterna. Så vad orgoniterna gör det är att det stärker livskraftsenergifält runt omkring en, runt hemmet, runt växtligheterna, runt husdjuren och ja, det Jag har hjälper den med till. min säng. Ja, och då kan man sova bättre och känna sig mer utvilad och ha bättre, livligare drömmar också. Just det. Ja, man får en annan, vad ska man säga, en annan frekvensupphöjning med orgoniten bredvid sig eller på sig eller Jag tycker i den är sig. så vacker. Ja, den är fantastisk. Ja, det var för 2 år sedan. Det var Ja, den, det måste det vara. ja. Sen så fortsätter jag jobba sen med Jag ska tensorteknologi. bara ändra en sak. Nu blir det real här. Jag ska vända på din mygga här så att vi så att den satt inåt. Så vi hör dig Sen bra. så vad heter det, så finns det också som jag började hålla på med 2015-16. Då började jag med tensorteknologi. Så började tillverka de här sakerna också. De är också till för både beskydd och transformering av energin och växterna växer bättre, blommorna växer bättre. Man kan, ja, det ger livskraftsenergifält liksom, så det Och ger. det där med blommor växer ska vi snart Vi ska komma in på. prata Det är lite om de väldigt här grejerna. Så intressant. det också hjälper oss som består av elektromagnetiskt fält runt omkring oss som hjälper oss att höja vår frekvens. Får ju bättre, komma in bättre balans och förståelse om hur det fungerar runt omkring Ja, för oss. vi är ju energi. Vi är energier och vi består av både av koppar och av karbon. Så det betyder att vi måste ha koppar och använda koppar så mycket vi kan på olika nivåer. Antingen så kan man ha det här också för att manifestera sakerna i så kallas för tensorfieldsgenerator. Så man kan lägga in en typ önskemål. Eller meditera med det här eller skriva någon lapp och lägga in manifestation i det här. Så det här också hjälper till att höja frekvensen och till och med manifestera sakerna fortare i sitt liv, det man vill. Som sagt, jag berättade förut i andra video, på andra videor vad det består av. Så det består av olika qubitlängder och qubit är namnet på måtten. Som då har vi måtten och qubit från bland annat egyptiska pyramiderna, bosniska pyramiderna. Och det är ju väldigt viktigt, Det är eller väldigt hur? viktigt ja. Och sen ja, maya-indianernas Chichen Itza, Teotihuacan som alla de gamla kulturerna har byggt strukturer, ja, både megaliter om vi säger nu, pyramiderna, det är lite vem som har byggt det, det är fortfarande frågan om. Men de består av qubitlängder, så det finns också matematiskt uträknade qubitformula som också skapar en frekvens. Som den här som jag håller i handen, den kallas för lost qubit. Så lost qubit är en frekvens på 177 MHz, så den jobbar på det andliga och mentala biten. Så den är väldigt bra för att manifestera sakerna, men väldigt bra för beskydd och att också höja sin högre medvetande och göra beskydd runt omkring en. Jobbar på den yttre fysiska, eller
Aurafälten jobbar den på, bättre sagt. Så den jobbar på aurafälten från den yttre kroppen alltså. Sen det känns ju som att den där vill vi alla ha. Ja, det gör det. Mm. Så man kan se också, det finns ett fält också. Om man tittar in så kan man se, det blir som en grumlig såpbubbla om du ser den. Så det bildas då av det här tensorfältet. Så den kommer då, när man gör de här grejerna i rätt qubit alltså. Så när det qubiten är viktig så är det väldigt specifika mått som måste vara i den rätta frekvensen. Sen kan man veckla ut den här på det här sättet, vilket betyder att man kan också använda det som en ring, enkel ring, som det är fyra ringar igen man kan säga. Så den är väldigt rolig så här, man kan tycka den är kul också, så man kan leka lite med det här. Men man kan veckla ut den, och då när man vecklar ut det, då kan man lägga in sin manifestation och det man vill i den här ringen också. Eller i det här tensorfältgenerator. Som det ser ut också, så det ser ut som en atomstruktur. Det är det. Så det består av atomer och protoner. Så det här är en så kallad som atomstruktur. Ja. Och alla de här produkterna vi kommer att prata om kan man ju se på din hemsida. Ja, det finns och det ligger ju länkat under videon nu. Så ja, att, precis. Det kan man läsa mer om dem. Ja, och sen så... Ja, som sagt, om kopparen, det är väldigt viktigt att använda, ja, både att dricka från kopparmugg eller använda kopparpåse som smycken som du har. Och ja, jag har, jag då, är precis. Nästan fullkittad med. Ja, jag kan ta använda här. Ja. De här har jag ju då fått ja, av dig och jag vet att du har sagt att jag ska göra ren dem lite oftare. Ja, så det här är det är ett öppet armband som hon öppet armband. Som du har. Ja, så. Sen finns det olika smycken också. Ja. Dragon Kia, det är den här. Ja. Så det här är också nyckel till manifestation. Så det här kan man öppna manifestationsportaler med. Och plus det här är måttet också från bosniska pyramiden, Sanmo Dragon. Sen kallas också för New Dimension Ring. Som det här är väldigt, väldigt beskyddande och väldigt stark manifestationsverktyg. Och nyckel till att öppna det man vill ha. Så just den här, du har också likadan, ja precis. Ja. Den ser lite annorlunda ut ser nu, för du har en drake där ja, nere. Ja, det är en jag. Liten drake, ja. Den ser inte riktigt likadan ut. Ja, precis. Och så är en ametist. Ja, då har man ametist, eller ja, man kan lägga vilken sten man önskar sig. Mm. Men jag brukar lägga ametist, citrin, tigeröga, soladit, ja lite olika stenar. Så här, olika kristaller. Nej, men helt ärligt, det är så att... Ska säga, den fick jag först. Det är quantum healing. Ja. Och jag tar ju aldrig av med de här. Nej, och jag var någon gång jag hade gjort det. Ja, du ser det för att de är så smutsiga. Men fast jag också det är smutsigt, det är bara det är bra att det har ädjat lite så det blir ännu starkare. Exakt, energi. Precis. Det fick jag ju veta då. Sen är det lite snyggare då när de glänser. Ja, det gör det. Men jag känner av direkt när jag är utan de här. Så att det har antingen eller idag har jag båda två för att visa. Mm. Så att det här är, de är fantastiska. Och också det att man kan, precis som du pratade om, koppar är ju renande. Koppar är renande och vi behöver det runt överallt. Liksom. Mm. Och om man tänker efter vad som händer idag när de gör till exempel stambytena. Mm. Så alla gamla kopparrör, de kapar av och ersätter det med plast nu då. Mm. Så det har sin mening varför de vill inte liksom ta bort kopparen överhuvudtaget från olika ja, byggnader eller handtag förr var ju ja, i koppar. Koppar. Ja. Mm. Och kopparen dödar bakterier och virus. Ja. Och när jag kommer ihåg när jag var i Egypten där för 3 år sedan. Så när jag skulle gå på toaletten där, då var det kopparhandtag, kopparhandfat. Mm. Koppar, vattenkranar, så allt var av koppar där. Mm. Så det är väldigt mycket. Och jag vet också att du lärde mig också att om man är ute någonstans och inte, nu dricker jag renat vatten här idag, men att då kan man då svöla den runt i vattnet. Det är så att ja, då får man liv i det och sen att det vattnet renas exakt, av kopparen. Ja. Exakt, ja. Så om man kan lägga det i en tensorring alltså som vi pratade om, så till exempel om man har en sån här tensorfältgenerator eller... Men det gjorde vi i de andra videorna. Då provade vi vattnet det. Och då fick jag säga. Så får ni titta, där var jag sa för någonting exakt, om vattnet. Ja. Så man kan, det kan visa den här stora ringen ja, som är lite större än de här vanliga. Det är en healing ring, så det här är måttet också från bosniska pyramiderna tror jag. Och den här ringen är väldigt stark och helande ring. Så det kallas också för hästring eller horse ring. Som är också bra för djuren och för hästar och hundar och katter och
ja, om det är bra, om allt är bra för djuren, då är det bra för oss också. Så det här är väldigt starka helande effekter runt kroppen och runt våra aurafält Så också. man har den här djuret igenom den här då? Ja, eller man hänger, vet du, ringen på hästens, runt hästens nacke så kan man lägga. Eller man kan lägga ringen runt en katt eller Varför hund. är den här kulan där? Kulan är till för det förstärker fältet på ringen, eller energin blir starkare runt 15%. Ja, det är lite fancy så här, men det behöver inte vara liksom. Men jag brukar lägga kulorna så här så det blir lite snyggare faktiskt blir det också. Ja. Som sagt, så tensoring skapar den här frekvensenergin som finns både på framsidan och baksidan, så det finns ingen negativ sida, det finns inte negativ energi. Det är bara positiv energi som finns i allt det här. Skulle man kunna hänga den på väggen och få en effekt i rummet? Det skulle man kunna göra, det kan man göra. Eller hänga den, ja, runt spegel också, det går också bra. Men visst, man kan ha det hängande, men den är till för att användas. Men just för Ja, att men det, hänga man på inte väggen. använder den, tänker jag. Ja, Så, det kan man göra. Det kan man göra. så Absolut, blir ja. det som en inredningsdetalj Ja, också. precis. Så vad man kan göra det är att man kan göra aura-scanning på någon eller faktiskt göra på sig själv. Om man gör sådana här rörelser med den här så kan man faktiskt rena sina aura-fält runt omkring sig och få en ljusbubbla runt omkring sig som är beskyddande. Speciellt om man drar på sig, över sig ringen och låter den Just. stå. Så man sitter eller står i den här ringen ett tag och sen mediterar om man vill i en sån här stor ring, så kan man kan få en beskyddande känsla, eller man får beskyddande känsla av det, så då sitter man i ringen. Så han skapar med en ljusbubbla runt omkring sig. Som är väldigt viktigt att ha just nu i dessa tider med tanke på all strålning och wifi och 5G och ja, allt som händer Allt nu. som händer, ja. Allt som händer, ja. Alltså jag vet ju inte, men jag vet inte vad ni känner, men jag tänker, när jag hör alla de här produkterna, då känner jag att man vill ju ha allihopa. Ja, precis. Ja. Det låter helt Ja. fantastiskt. Då kan vi komma till Harmonizer också som Den jag visade vi, nämnde. tror jag, förra Det har vi gången också, visat va? förut, så det här är till för att rena luften och rena miljön och atmosfären runt omkring oss. Man kan vända sig av ljud, som ljud som består från solfeggio-skala som är 11 toner. Eller så kan man vända sig också av healing-ljud eller specifika ljud också som finns Just det. när Det är därför man... den här kontakten är där. Ja, precis, kontakten är till här så man kan koppla det här direkt antingen till en mobilapp eller på dator och köra från tone generator kallas det. Så då kan man köra frekvenserna som går in via bergskristall som finns här som skickar ut frekvenserna via ringarna och som skickar ut toner, alltså det skapar geometrisk struktur. Ljudet skapar Gud, vad coolt. geometrisk struktur. Så den här geometriska strukturen, eller ljudet skapar geometrin, det betyder att den kan rena luften, den kan rena vattnet och den kan rena jorden. Så det kan också användas, som vi ska komma till nu, och det är inom agrokultur. Elektrokultur som också brukar kallas nu. Så man kan vända harmonizer för det också och det gäller också samma sak för det här som man kan vända för odlingar. Så vad som händer det är att ljudet skickar ut frekvenserna ut via etern. Och allt levande som finns omkring, ja, växter, ja, grönsaker, allt som växer omkring kommer att känna av den här energin. Då kommer de att växa ännu bättre, så det skapar en positiv, glädjande atmosfär runt omkring allt levande som finns. Liksom. Ja, för du har ju faktiskt provat det här och du har ju lite fler grejer. Ja. Och jag tänker så här, vi har ju lite fina bilder som jag tänker att jag ska klippa in. Men jag tänker, ska du visa vad du kallar den? Jag kallar den Ja, för pinnen, precis. Ja, men den heter pinnen, ja. kanske Det den är här. väldigt Vad kallar du enkel den? konstruktion, så det här är elektrokultur som vi kallar det. Och vad det består av, det är en bambupinne som är ungefär, vad kan det vara, 1,5 meter hög. Som är inlindad med koppartråd. Det kan vara vilken tjocklek som helst, men jag använder 1,5 millimeter Och tjocklek på här spelar det tråden. ingen roll hur många varv eller Nej, det någonting, spelar utan... ingen roll, men det viktigaste det ska vara att gå åt rätt håll. Det betyder att det ska gå med sols. Så det här är väldigt enkelt, det finns olika modeller som man kan göra på. Så det här använder jag i mina odlingar faktiskt tillsammans med den Harmonizer och Orgonit.
Men vad jag märkte när jag stack det här i jorden, just det, så man börjar nerifrån, vi rör ut den uppåt dit. Så vad det gör, den här spiralen, och man måste lämna lite öppet här för att då kommer den plocka in energi från eter. Och så ner i jorden Och då. sen går det ner i jorden. Man kan lägga en kristall också i om man vill, bergskristall eller rosenkvarts eller det man känner för. Så sticker man ner det här i jorden. När man sticker det här i jorden så går det här elektriciteten in i jorden som skickar För det impulserna. här har du dina odlingar, så jag tänker att vi klipper in bilder på hur dina odlingar ser ut, Ja, för det där gör ser vi. man den här pinnen. Ja, precis. Så det här är väldigt enkelt material. Det är bambu och det är koppartråd. Man kan använda sig av vanlig pinne Så också. här kan alla göra. Det kan alla göra, så det är enkelt. Men man kan också vidareutveckla det här. Det är bara en enkel metod som finns liksom. Men nu har jag en fråga. För jag tänker så här, jag har ju sett andra som har gjort det här. Och min upplevelse, eller det är ju att de blir så mycket större, de här, Det det växer man snabbt, det odlar. växer stort. Alltså det är vad jag håller på och odlar med mina grönsaker. Jag odlar i två styckna pallkragar bara, så jag har inte någon odlingslott än. Nej. Men jag märkte bara på kort tid liksom hur det växte snabbt. Och när det växer, liksom det växer massivt, det blir så stort Ja, det blir alltså. större än vad Ja, vi är det blir vana större än vid. vanligt, ja. Och då är min fråga, är det så att det är så stora de egentligen ska vara om de inte är påverkade av den här energin som inte är bra för dem, eller är det så att de blir större av den här energin? Ja, det. Jag tror att de blir större av den här energin. Men det kan också vara så egentligen, det ska vara stora som Ja, att det det är. är deras naturliga Men storlek. precis, men eftersom det är så mycket föroreningar från både luften och vatten och ja, allt vad som händer omkring vår eter, så därför de kanske växer inte som det ska. Men det beror på, också på jorden och allt sånt vad man är. Men det här absolut hjälper till tillsammans med tensorringar eller med tensorfeldgenerator som man kan också använda till odlingar. Då finns det också mindre modeller. För Eller lägger om man vad det är jorden? man kan lägga den bredvid växterna eller om man vill så kan man hänga den också ovanpå växterna om man har växthus. Så man kan ha det hängande tillsammans med det här, så man kan kombinera de här grejerna tillsammans. För jag vet att det är några som har berättat att de har använt som pallkragar av koppar för att inte, sniglarna inte gillar det. Och sen har de fått då ytterligare den här bonusen då. De har ju trott att det är för att sniglarna inte äter upp det, men de har Ja, ju fått då precis. Men jättestora skördar. ja, sniglarna försvinner, de gillar inte koppar, ja. Nej, och då hade Så du ett annat tips. ja, man kan ha koppartejp liksom att lägga där, men om man lägger både av kopparringar eller mindre tensorringar som man kan lägga in i varje odling så slipper man de här sniglarna och som ja, all de andra parasiterna som försöker När de förstöra. växer så och blir så här stora, upplever du att de smakar Oh likadant? ja, det smakar bättre. Det smakar bättre. Det Bättre! smakar bättre Wow! till och med. Och jag ser på mina gurkorna, så de växer nu och jag har gurkorna och jag har vaxbönor och sallad och potatis och lök. Så allt växer nu som. Så lyxigt. Så det är lyxigt, ja. Och det är precis det här att det här kan ju alla Det göra. här kan alla göra, ja. Precis. Det här är en väldigt enkel metod och jag menar, det finns senare också. Man kan visa senare i någon annan program eller jag kommer visa på hemsidan så det finns också Ja. där. Man kan också få det lite bättre om man vill. Men det här är en väldigt enkel metod, men det finns olika metoder att göra det på. Men jag tänker om man har stora åkrar och sådär, hur gör man då? Det skulle vara bra faktiskt, lägga ut sådana här pinnar. Sticka ut Med ett jämnt avstånd jämnt eller? avstånd, ja. Ja, hur långt ska det vara emellan då? Det spelar inte någon större roll tror jag. Man får välja själv, beror på hur stort det åker liksom. Men Ja, visst för jag kan man. tänker hur stor liksom, vilken effekt Ja, har den, vilket område precis. täcker Ju den? längre de är, desto större effekt. Just, vi säger om den är 2 meter eller 3 meter långa så kan det plocka ut snabbare energi från Just etern. det, för det blir mer koppar. Det blir mer koppar, men det blir, ju högre man kommer upp, desto lättare eller snabbare växer det. Så allt som är högre och längre att göra med att det kommer uppåt, så det här är bara 1,5 meter så det räcker för odlingslådan. Men har man åkrarna då skulle man ha typ 2 meter, 3 meters stora pinnar som man kan sticka ut och odla med dem också. Så bara det är koppar och sen, men jag tänker, jag har en inglasad balkong så att jag kanske inte kan ha hur långa som helst, men det Nej. räcker bara att jag har en pinne med koppar. Det är ju bättre än Det ingenting. är bättre men ingenting. Ja, man kan ta om man har vanliga krukväxter eller som vanliga ätpinnar så kan man använda också Just bara för det. att
göra lite mindre. Ja, precis. Om man vill ha sånt. Men som sagt, annars så kan man vända sig av Tensor. Då ringer också för att de här sakerna hjälper till verkligen också. Mm. Så här kan man manifestera det man vill. Så man kan lägga sig en önskan. Att det ska växa fortare och smaka bättre. Så det fungerar absolut. Ja. Och det kan man ha i växthus. Men även på åkran om någon vill. Så det finns också. Eller om man lägger små orgonitpuckar också. Orgoniter. Så man kan lägga men de finns på hemsidan som man de ser finns dem på hemsidan också. Precis. Ja. Och jag tänker så här, för det här känns ju som att det är väldigt många som pratar om det här nu. Jo, och det är många väldigt märker det. Många som pratar om elektrokultur. Ja, men som sagt, en gång i tiden så växte det så här. Innan alla föroreningar kom. Ja, för det var det jag tänkte på. Ja. Att förr gjorde man ju inte så här, men då fanns det ju inte heller föroreningar. Nej, det fanns inga föroreningar och jorden var helt annorlunda. Den var inte kontaminerad som är idag. Mm. Så tyvärr så har vi massor med föroreningar både från chemtrails och HARP och 5G och allt vad som händer omkring. Alltså, men ändå så man ser på naturen att naturen återhämtar sig och det växer liksom överallt. Liksom. Träden växer mot grönsakerna och allt växer omkring. Liksom. Det är bara och jag tänker allt där du pratar om koppar, jag menar, jag tänker att då kan ni också förstå hur... Vilken fin effekt du har på oss när vi bär absolut, koppar hela tiden. Det är ja, därför jag känner av direkt när jag inte har någon av mina halsband på mig. Ja, jag känner också jag sover med dem, det kanske man inte ska göra, men jag tar inte av mig dem. Jag brukar sova med mitt armband också. Ja, så men det där kan du hålla på. Jag tycker det där är jättefint. Ja, det här är ett nytt modell som kallas för triple healing. Så den består av tre olika trådar som går tillsammans. Så den här är väldigt fin som... Man kan vända också när man sover där och ja, man drömmer faktiskt bättre. Man sover bättre, det är det som är viktigast. Så den vänder jag ofta på mig. Ja, för det är lite nättare modell än den som jag har. Ja, den är lite lättare. Men sen det finns också olika halsband. Så senaste halsbandet nu som jag har, det är jättefin. Den här med Seed of Life och Merkaba. Den är ju väldigt lik den, men du visar fast att ändå det annorlunda, ändå. Som det ser ut så här, ja, som... Kommer upp på hemsidan nu i dagarna så det är helt nytt modell. Ja, så ska vi namnge det här, är ett nytt modell. Så, ja, du har ingen namn ännu. Jag har inte fått namnet än. Nej. Men som sagt, den både består av Seed of Life och Merkaba som skapar en stark elektromagnetisk fält runt omkring oss. Som förstärker vår kropp och vår psykiska och andliga egenskaper. Och den aktiverar oss liksom på ett annat sätt. Ja. Jag säger det, man vill ju ha allting. Ja. Jag tänker så att du kan lägga in din önskan och meditera i den här. Ja, det kan man göra. Så du får fram namnet bara. Ja, det kan man göra. Det här är en helt ny modell så vi ska nu, jag ska kolla fram något namn. Men det kommer på hemsidan. Så. Men den där är väl också ny? Ja, det här, ja, den har funnits lite grann. Men den är väldigt, väldigt, väldigt populär och väldigt effektiv. Som kallas för Multiwave Oscillator, MVO. Och förkortning med det är från Multiwave Oscillator, ja. Det är George Lakowski Coil i det här. Så George Lakowski var en uppfinnare som jobbade tillsammans med Nikola Tesla. Och George Lakowski utvecklade en frekvensmaskin som såg ut som två stora trummor. Så när man sitter på en stol så var det två sådana här fast stora av koppar också. Då körde man frekvenserna via dem som kunde läka och hela människor från olika sjukdomar och göra dem direkt liksom piggare och gladare och friskare så att säga. Stärker dem. Stärker dem, ja. Så det här är halsband, men man kan göra också dem lite större om man vill ha det som laddningsplatta för vatten eller mat eller lite sådana saker också. Så det här är väldigt populär just därför att den är väldigt behaglig att ha på sig och lätt att bära. Som består också av tensoring och orgonit och sen är Multiwave Oscillator labyrinten som jobbar på cellnivåer. Som går in på cellnivåer och det hjälper till att stärka både den fysiska och mentala biten. Väldigt bra för odlingar också. Så man kan ha såna här plattor också, MVO-plattor i ingjutnad och som organitplatta i odlingar om man vill. Eller, jag säger det, så man vill ju ha alltihopa känns det som. Alltså, jag vet inte hur man skulle vilja klara sig utan någonting av det här. Ja. Vill du prata någonting om dem där eller? Ja, det finns lite
Multivesikafysiskt halsband, den är också, den har funnits nu ganska länge, men den är också väldigt populär. Väldigt Nej, men den också. där har inte jag sett förut. Nej, den består av heligometrin, så vesikafysiskt är, som du ser, det är som två fiskar. Jättefin. Ah. Så vesikafysiskt är en början på vår skapelse av universum. Så vi började först med allt med en ring, sen kom det två ringar och så började det fram till sju ringar. Som det kallas också 7 days of creation. Med två ringar som går in i varandra, så det symboliserar den andliga och den spirituella biten. Men det också symboliserar livet. Så Vesica Pisces har att göra med den kvinnliga energin väldigt mycket, så det har med det att göra. Så de är också väldigt fina och väldigt bra att ha på sig, för att också den aktiverar vår intuition och vår förmåga att kunna connecta mer uppåt med den Så viktigt. gudomliga källan. Ja. Så viktigt. Så viktigt, ja. Och det här måttet, eller qubiten, är bland annat från Teoti Hauken qubit, som kallas för balans och harmoniringen. Som är väldigt behaglig och väldigt bra. Med tanke på allt vad som sker nu på planeten, så det här balanserar och harmoniserar våra kroppar liksom. Sen har vi en annan, jag vet inte vad vi kallar den, Det känns som att jag är lite skyldig till den här. Ja, du har varit med i det här och sagt och lite saker. Ja, det här kallas för Ghostbuster. Den ser ut så här. Så vad den gör är att den har åtta riktningar. Så alla åtta väderstreck som du visar på. Så vad det här jobbar på, den jobbar på faktiskt, om vi ska prata om det här, så jobbar på den andliga sidan. Så det betyder att om man är hemsökt eller om det finns några energier eller spökarna som spökar omkring som kanske inte ska vara där. Så där, antingen så kan man bära på sig det här, eller så kan man också ha det hängande någonstans på vägen också som ett beskydd eller som en amulett. Lite så att man kan få prata med dem lättare då med den. Ja, precis. Och antingen så kan man prata med dem, eller så också kallas den kallas också för Ghostbuster. Så just den här modellen är lite annorlunda jämfört med alla andra, för det är ingen cirkel, det är ingen ring omkring, utan det är bara tensor i åtta riktningar. Också i qubit såklart. Tror det här var galactic qubit, ja. Det måste vara galactic, jobbar på väldigt höga energier. Så just den här Ghostbuster är ganska ny i sortimenten, men några har faktiskt köpt det på mässorna och lite omkring, ja. Och de kände av effekten. Så det här jobbar också. Ja, jag förstår. Jag märker direkt den jobbar, att den jobbar på poltergeist, som vi ska gå in på. För att ta bort de energierna som inte ska vara där, eller man kan säga också mot andarna som har fastnat i den här världen som inte ska vara här. Ja, för min upplevelse är att oftast att det är någonting de vill säga, och när de har fått säga det för att kommunicera, då blir det lugnt. Ja. Så att det är därför att det kan ju öka i frekvens när de inte har någon kan kommunicera med. Precis, ja, det är då saker kan börja ramla ner. Ja, då kan det börja hända lite saker och saker som kan ramla ner och lite sånt, ja. Men min upplevelse är att de vill, det är deras sätt att få vår uppmärksamhet. Ja, precis. Mm. Den skapar en harmonisk känsla runt området eller där man befinner sig, eller på sig själv om man har som halsband. Så då kan man väl lättare komma över, eller jag menar de här entiteterna kan komma över det här liksom och gå in i ljuset bättre. Mm. Mm. Det kan man säga. Så det håller dem borta liksom från vår verklighet. Mm. Ja, om de är förvirrade, absolut. Ja, de är förvirrade. Och det, så är det ju, om de fastnar så Men blir sen det ju... finns det också, det finns både bra och det finns dåliga också. Så det beror på vad det är för några. Mm. Men just den här är väldigt, just det är framtaget just för de andliga grejerna. Mm. Ghostbusters. Ja. Och du nämnde ju det, att du är på olika marknader och mässor och sådär. Ja, precis. När man går in på din hemsida, har du någon plan där som man kan se var man kan träffa dig? Ja, det brukar stå på hemsidan. Det brukar vara så, just nu i helgen så jag var på Orsa marknad i Dalarna.
Blev uppäten av Blev myggor. uppäten av myggorna. Ja. Sen så, det finns lite marknader runt omkring Sverige under sommaren, men i augusti finns det också, jag tror det är i Dalarna, och sen finns det i Skåne också i september, oktober där. Så då kan man träffa mig där på plats om man kan handla av mig, eller så kan vi prata lite och ge lite bra råd och Precis, för då tips. kan man få se de här på Ja, då kan man riktigt. se det på Såvida inte riktigt, ja. man stöter på mig och ser mina saker, för jag får väldigt mycket frågor om Ja. vad det här är för Och jag någonting. träffade många, ja, som har kollat på din program, och de säger jag har sett det på Ja, programmet det är på ett och flott, och jättekul. det är 2 år sedan. Ja, Så det, tiden går fort, absolut. ja. Och jag får väldigt mycket frågor när jag träffar Ja. folk ute. Men vad är det där Ja. för någonting? Det känns Ja. som att det där är viktigt för dig. Ja, Ja, det här är det är jätteviktigt för viktigt, ja. mig. Ja, jag Jätteviktigt. tar inte av mig dem. Nej, inte jag heller, Jag har så ett jag har något. önskemål om att du ska göra en ring nu. Tänker jag, får vi se om det dyker upp Ja, något men det sånt kan då. vi göra, det är inget problem. Ja, Som men sagt, så koppar det är finns bra. olika modeller, olika saker. Allt det här är bra för vår välmående, både på den fysiska, andliga och mentala biten. Som sagt, organiterna är till för att hjälpa till också att växterna växer bättre, men också för att skydda hemmet från negativa energier, från strålning, från wifi, från routers, elektromagnetiska föroreningar, från mobilmaster som vi har överallt och mobiltelefoner. Ja, liksom allt som skapar så kallat negativ eller smutsig el, vi kallar det för också. Så att vi består av elektricitet. Och all den här elektricitet som finns runt omkring oss, den påverkar oss inte bra. Så det påverkar vårt aurafält och våra kroppar på negativt sätt. Så därför måste man ha något slags beskydd för att kunna fungera normalt och tänka klart och ha en liksom livskraftsenergi som ska kunna Skulle man kunna säga utkroppa att de på. balanserar oss? Den balanserar, ja, den balanserar hemmet. Så ju fler man har, desto bättre. Så en kan räcka, ja absolut, men ju fler man har i varje rum eller i varje hörn, så det är bättre energi då. För det finns de här puckarna och vad jag förstår så är de bra att ställa på välvalda ställen, men den här fungerar också Ja, lika bra. precis. Det här är liksom för inomhus, men sen har jag för utomhusprodukter som Towerbusters, som jag visade förra videon, tog ni inte med mig någon. Men det är puckarna som man kan ställa Just dem det. precis vid. De är för utomhus. De är för utomhus, men man kan också lägga det vid växterna eller, ja, precis var som helst, ja. Men det är mest för utomhus, för att lägga vid elskåpen eller vid de här stora masterna, så det ska skapa positiv och harmonisk energi. Men man kan använda de här puckarna också i biodlingar som man kan lägga, för de består också av tensorteknologi och kopparrinne, så därför det också hjälper till att Så himla bli. coolt. Och sen bara just att den här är ju så himla vacker tycker Ja, jag. den är så fin alltså, det är också den är specialare. Ja, reser jag bort då Ja. tar jag med mig den. Ja, men det är klart, Ja. man ska ha med sig organit eller någonting av de här grejerna eller smycken när man reser. För det är viktigt att man också, när man flyger också, det är viktigt att man har någonting på sig. Med sig någonting enkelt bara för att ha en harmonisk energi och att skydda sig från olika av de farliga frekvenserna. Så till exempel om man flyger och man ska iväg, då kan man ha en lite mindre harmonizer som jag har här också. Så antingen så kan man koppla in det direkt till frekvensgenerator, eller så kan man ha den bara med sig så som det är. Men jag föreslår att man kopplar in det till frekvensgenerator, för då kommer energin att spridas åt alla håll. Så det plockar in negativ energi underifrån och skickar in positiv energi via den här coilen som kallas för aquacoil, som skickar ut sen positiv energi via ringarna. Så en sån här liten harmonizer är perfekt att ha med sig liksom på resan, i bilen eller i flyget och sånt. Så det är jättebra att ha med sig. Så vi behöver det liksom överallt. Liksom. Jag tänker att hänga en sån här, du vet, i backspegeln i bilen. Ja, Någon det liten kan sån man här också sak. ha, så absolut. Ja. Man kan ha det som hängande, vilken det här va? Ja, eller någon, Ja, vilken tänker sån. Så det här jag. kan man ha hängande både i backspegel om man vill. Om man tycker inte, ja, om man inte vill bära det som halsband, så absolut, man kan ha det Jag kan tänka som. både och, tänker jag. Man kan ha det både och, okay, precis. Man kan ha det som en skyddsamulett, men också, inte bara nu för att det ser det skyddsamulett, men den ger energi och den beskyddar dig när du kör till exempel. Och det har jag faktiskt upplevt flera gånger. Ja, det har hänt lite saker som var på håret, men tack vare att jag har alltid grejerna med mig, både en harmonizer eller organit i bilen, så det blir en annan utgångspunkt. Så man får besked alltså. Ja, för det är det fina med det här att de går ju att använda på så många olika sätt Absolut, och ja. återigen känns det som att man behöver alla. Ja. Men om man ska välja en av de här eller max två som man verkligen borde ha, vad skulle du rekommendera då? Jag skulle rekommendera, ja,
som jag har framme på bordet nu här, det är lite Ja, grejer, det är men lite det är inte fler. allt. Ja. Nej. Men ett halsband skulle jag rekommendera först och främst, eller ett armband som vi har tillsammans med en orgonit i hemmet. Så då har du någonting i hemmet och någonting på dig som kan ge dig besked. Antingen det. Jag tänker just att där man har känslan att jag vill ha allting, så kan jag tänka mig att tittaren undrar då, vad ska jag börja med? Ja, då är Då det ett enklast halsband ett eller ett halsband armband. och orgonit. Sen kan man avancera vidare och använda sig av, som vi sagt, som visade här, för Harmonizer. Det är lite avancerat, men Fast den inte här så finns väl avancerat. en mycket större modell också, jag får med. Jo då, det finns. Det här är en full Royal Qubit som är måttet från de egyptiska pyramiderna. Så visst, man kan ha dem större, men det här räcker liksom. Och det kallas också för agriculture harmonizer, så det betyder också att den går på agrokultur, electroculture också. Så kan man ha det stående utanför på trädgården eller köra helikfrekvensen om vi har harmonizer. Då kommer det gå ännu snabbare. Så man kan faktiskt känna även när jag håller handen så här, om du håller så kan du känna om det blir som en färg som man strålar ut. När du pulserar. Men även den är inte inkopplad, men bara nu när vi pratar redan nu så Alltså skapar mer det frekvens. att det tinglar Ja, här det liksom. tinglar, ja. Inte att det pulserar, utan mer att du, Och jag känner lite alltså som någonting pulsering klingar. eller värme som kommer ut. Även nu när vi pratar om det, när jag håller det i handen när vi pratar om det här så aktiveras det på det sättet också. Så det gäller att prata på bra sätt liksom. Alltid. Ja. Och hur man Alltid. tänker och hur man pratar. Alltid. Så det är jätteviktigt att man är Jätteviktigt, medveten, för för allt ekar ut i universum. exakt, allt är energi och Precis. även ord och tankar och så vidare. Så att, helt rätt. Allt är sånt. Så Så det det. är ett annat modell. Ja, annars kan man börja också med vanligt en sån här tensorfyllgenerator eller en tensorring som är bara en hel, väldigt enkelt att använda. Men jag tänker just att ha någonting att bära. Så om jag skulle börja någonstans så skulle jag börja med någonting där jag kan bära på mig. Om jag skulle välja en sak. Ja. Och då får man ju då känna och så läsa också på hemsidan då, där man känner att det man resonerar med, att Ja, men det här precis. är för Så mig. ja, men då är det bra att vända sig av halsband av något slag som finns på hemsidan. Ja, för det Eller är ju ett armband smycke då. också, som sagt. Eller som armband som vi har också. Ja, men absolut. Aha. Så de här Dragon Key som det kallas, de är väldigt populära. Så det var gott. Ja, jag bara älskar när jag såg den Aha. första gången. Den är Okay. jättefin som sagt var. Ja, så Så sagt, det. men du sa ju det också, de blir ju lite så här Jag ärgade. koppar ner med tiden, ja. Men som om man vill, man kan rengöra dem, putsa upp dem. Och då använder man citronsyra. Citronsyra eller vanlig citron som man pressar och lägger i bara. Eller så vill man ha det så får man göra det. Men jag tycker att det är faktiskt snyggt när det är lite ärligt, så då Ja, blir det mer det går energi. ganska fort innan det blir så här, men som sagt var, det kan man göra. Det kan man göra, ja. Ja, Man kan även fixa det jag ska på. göra det. Ja, Ja, så men det är man. väldigt fint är det. Det är Ja. ju stor skillnad ser man ju när de här så här nya. Ja, precis. Men som sagt, till exempel den här Harmonizer har jag haft nu jättelänge nu, så 3 år liksom. Och det har varit med i Egypten också när jag var på resan där. Så den Men har. det är ju el på den. Den kan man ju inte lägga i citronsyra eller citron. Hur Nej, gör man men då? om man ska rengöra så då tar man ut det här bara, Aquavac Coil, eller dra ut hela så kan man rengöra. Men det här behöver inte rengöras Nej. för att det här är egentligen för utomhusbruk. Så jag brukar ha det liksom så här. Men vill man rengöra, vi säger sådana här saker eller lite större eller finare ringar, ja men då kan man göra. Men som sagt, det här är bara en utomhusprodukt som Ja, men då ser jag fram emot en ring framöver då, jag och se har. om Ja, det dyker upp i precis. sortimentet här. Ja. Och jag tänker så här, alla ni tittare som har provat då elektrokulturodling, skriv gärna i kommentarerna hur ni upplevt det och hur det går för er. För det här tycker jag är jättespännande. Jag kommer ju absolut att prova Ja, det här. det växer så bara den. Så man kan använda elektrokultur året om. Det beror på vad man odlar, men man ska ha det liksom i närheten av allting. Är så intressant som sagt, för att det här känns som att det här är liksom riktigt i ropet nu och Ja, det att är vi många förstår det som här. har gått in i det här nu. Som sagt, liksom, det är enkelt metod att använda det. Så jag använder nu bara en bambupinne som jag virade runt, koppartråd. Så jag lämnar lite space här uppe så att man kan få en plats med en kristall där. Och sen är det viktigt att den här antennen, eller så kallade antenn också, det kallas för att det ska vara uppåt. Det Jag får dra betyder ner i jorden, ja. precis, och att man sticker den ner i jorden så Yes. sen kommer den fortsätta att göra sitt jobb. Ja.
Ja men vad kul. Ja men det här var jättespännande för jag kunde ingenting om det här förut och Nej. sen när vi började prata om det så bara dök det upp massor som gör på det här samma sätt. Och nu har ju du gett en massa bra tips till alla hur de kan göra för Ja, att precis. förbättra sina odlingar och stärka och balansera sina Ja, egna precis. energier. Och det ligger då beskrivning och länk till din Det hemsida så finns där på man kan läsa mer hemsidan. och se Där kan mer man bilder och skriva sådär. bilder. Så kommer lite mer saker på hemsidan. Sen ska det komma upp lite mer om Kanske en elektrofysiologi. ring kanske. Ja, precis. Alltså, då Ja, kommer det men säkert vad upp. kul! Ja, men då slutar vi här för idag Ja. så ser vi fram emot alla nyheter som kommer Ja, det framöver då. kommer mer saker då. Så det Ja. kommer finnas på hemsidan på Light Healing Tools. Jättebra. Ja. Tack snälla Tack Tony. så mycket. Tack, tack.